Och det är roligt att fika idag med barn och mammorna. Va? Vad har vi gjort mer då, Leon? Har vi åkt i vagnen lite? Ja. Vad har vi gjort mer då? Vad har vi gjort mer då? Har vi gjort något roligt idag? Va? Vad sa du då? Ja. Vad säger du mer då? Va? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Jaha.